Yep. Onödigt. Det är nere i anfallszon och det är ju billigt att släppa en sån. Fyra man på plan och bara kör. Den i vägen så du kan inte filma med den här. Nej, men jag får med hela planen utan att följa så mycket. Förutom pelarna. Oh!
börja skjuta. Nej, det är ju värre än Ings. Som slänger er på den andra spelen så ni kan inte... Thank you.
man tappar mig. Det såg jag nyss, men jag har glömt av. Tror Fixbo vann några. Nej, Genarp vann över Fixbo. Vad vann då? Genarp vann. Sista man är här. Det är liksom rätt hög press. Men de vill ju tillbaka sen. Det är ju just det där med att släppa bollen här. Det är så.
Hur är det? Och det är Ajelen också. Vilken skitturnering de har. Ja, tråkigt. Du vet, de står och väntar på boll. Nu käftar han emot också. Nej, han fick straff för att han... Eller inte straff, utan utvisning bara. Men det kan inte vara fem på plan, eller? Yeah, I know.
Bang. Så är det tillbaka på oavgjort igen. Alldeles för tidigt att han ska skjuta. Så lätt att ta skott på straffar. Och han visar tidigt att han ska skjuta med. Ingen sidoflyttning, ingenting. Han är fem straffar i slutspelet. Jag tror att det är så. Vad är det?
Nu är det lika, ja. Och varsin straff på, va? Ja. Så det gäller nu för Varberg. Nej, det är lika. Men det är fan mobil också av den igen. Nu gäller det honom. Flora har han missat. Ja, det är